Tjena YouTube! Varmt välkomna tillbaka till Borgstena här igen. Nu är vi hos Lars. Just det. Och vi står framför hans otroligt fina Range Rover. Mm, fin är den, men den går inte så bra. Nej. Jag var på väg till Falun faktiskt. Det här är en sån här projektbil som vi har haft ihop med Klassiker. Och jag har kört ganska mycket med den, men fick jag för mig att jag skulle köra till Falun och kommer till Götene. Eller jag kom först till Skara faktiskt. Och då såg jag att temperaturen började gå upp. Då stannade jag där och så konstaterade jag att vid tempgivaren så var det en liten korkpackning som hade gått sönder. Så hade läckt ut vatten där. Då tänkte jag, det här kan jag ju lösa. Så jag lyckades köpa sån här blå packningsmassa på tub och sen så köpte jag massa brickor för skruvarna var lite för långa så det var därför som packningen hade gått sönder. Mm. Och då fick jag ordnat det så att det blev tätt där och så fyllde jag på vatten och liksom luftade ur systemet och klämde på slangen och allt sånt där man ska göra så att kändes väldigt bra. Och så började jag köra mot Götene och sen när jag började närma mig Götene då gick temperaturen upp igen. Då svängde jag av där och så stannade jag vid en mack och när jag stannade där så var det en slang som exploderade till värmepaketet. Och det tycker jag det var ju väldigt konstigt. Vi har ju nya grejer på bilen liksom. Och jag har faktiskt inte löst vad det är som har hänt. Men i alla fall när jag var där så tog jag loss den slangen och sen så gick jag in och så köpte jag gorillatejp. Så tejpade jag slangen och tänkte att kanske jag i alla fall kan ta mig hem. Så gjorde jag om allting och fyllde på med vatten och sådär och startade upp och provkörde då. Så jag körde en liten sväng runt där och då stack den upp i temperatur direkt igen. Och så när jag stannade så gick nästa slang, inte den jag hade lagat, utan då gick det en ny slang. Vilket jag tycker är helt galet. Jättekonstigt. Ja. Så det är ju ett väldigt stort, eller ett stort tryck i systemet liksom. Så förmodligen cirkulerar inte vattnet som det ska. Och sen tycker jag att vattnet är väldigt brunt. Och det är en aluminiummotor så det är ju inte så mycket som kan rosta i motorblocket. Nej. Ja, så vi får väl... Vi får börja skruva isär grejerna. Vi har ett mysterium helt enkelt att lösa här idag. Ja, vi har det och jag är väldigt nyfiken på det och jag hoppas ju verkligen att motorn har klarat sig. I och med att det är aluminium så är den ju känslig för temperatur. Mm. Det är ju inte roligt det där när man känner att man förstör saker och ting liksom. Det vill man inte. Nej, men vi ska nog lösa den här gåtan tror jag. Ja, du tror det? Jajamän. Ja, det känns ju skönt. Vad ska vi se här? Här under huven har vi ju... Ja, jag skulle nog säga den mest kända V8 som någonsin har tillverkats. Och var inte detta en Buick eller någonting från början? En Buick 215 som jänkarna tog fram. Som sålde patentet till? Ja, till engelsmännen. De hade väl problem med gjutningen av aluminiumen i USA. Man var inte så duktig på det. Engelsmännen är duktiga på aluminium. Och de fick se denna motorn någon gång i mitten på 60-talet. Rover var över för att köpa en motor till båtar, tror jag, en marinmotor. Ja. Och så stod den här i ett hörn och då blev det att man frågade om man kunde få köpa tillverkningsrätten på den här. Och sen hamnade den i Rover P5B, alltså den som vi startade upp för några år sedan. Ja. I den kupén, där hamnade den först. Okej. Okay. Så började det. Och sen så... När Range Rover kom då, 1970, då stoppar man i den här. Så att motorn har jag ju skruvat en del med tidigare. Mm. Inte så mycket med denna motorn. För... Jag har aldrig någonsin skruvat med en sån här. Nej. Och många av er som tittar har inte heller gjort det. Men många som tittar är Volvo-fantaster. Och vi ser en del grejer, inte från Volvo, men som sitter på Volvo. Vi har ju två Svanbergar. Ja, absolut. Där sitter ju på varandra Volvo 240 och vissa 140s också tror jag. Det körde ju SU. Ja. Men den här är ju den mest populära. Jag har faktiskt renoverat en sån förgasare en gång. Ja, det har jag också gjort. Jag tycker bättre om SU i och för sig för jag tycker de är lättare att justera. Men just i Range Rover så har man de här för att när man kör i terräng då så funkar flottörnivån bättre i dessa. Ja. Så att, ja, och vi har ju ett problem här som Lars sa i början. Här ser du att jag har lagat då va? Så här har jag satt en korkpackning innan och sen har jag bara tätat det med packningsmassa och sen fick jag lägga på massa brickor här då. Så att, ser att den, oh, då sitter nog där. Men,
Så här slutade det ju läcka, men sen hände det andra grejer. Och det sista, som jag minns det nu, så var det en slang här som gick. Och detta är alltså nya slangar. Så det bara sprutar vatten här då när jag ställde bilen. Aj, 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 aj. Mm. Men sen har jag blivit påminna om en sak, och det är att vi tror ju att vi har renoverat mer eller mindre hela motorn. Men det har vi inte gjort, utan vi har gjort det som vi tyckte var nödvändigt, för den har bara gått 9000 mil. Och när vi hämtade den här bilen, då bytte vi kamaxel på den, för den var sliten. Och då hade vi med oss en ny vattenpump, men vi bytte aldrig vattenpumpen, för att det här är en originalpump som det då står British Leyland på. Och då ville vi inte sätta dit en icke-original, så vi lät det vara. Men det kan ju vara så illa att det är vattenpumpen som har gett upp. Ja, att impellen är bortrostad, ja. Och det var brunt i vattnet. Ja, det skulle ju kunna vara så, men det vet vi ju inte. Men nej. Man kanske ska börja i den änden. Det finns ju rätt många sätt att undersöka en sån här. Mm. Jag har ett favoritsätt jag alltid gör, men då krävs ju att slangarna är hela. Och det var de inte nu. Ja, nej, alltså det kan väl ändå att jag kan hitta en. Ja, den slangen är brusten på undersidan slangklämman där. Det är att man plockar bort termostaten, sätter dit huset igen med något packningssilikon så att det blir hyfsat tätt. Det måste inte vara 100% tätt, att det blir lagom tätt. Ja. Så fyller man upp hela vattensystemet tills det blir helt fullt och så startar man. Och åker ut vatten så då kommer det ut kompression i kylsystemet. Okej. Okay. Så att om det börjar bubbla direkt? Ja, okay. Det ska ju inte bubbla. Nej, det ska bara cirkulera. Absolut. Och framförallt på Volvo-bilar, när man gör det här på 740, 940, 240, ta bort termostaten, sätter upp det och du vrider på nyckeln, då står det som en fontän ur kärlet. Men ska vi börja med det då? Jag försöker hitta en slang hit då. Vi kan prova för skojs skull, för det utesluter rätt mycket saker på en gång. Ja, nej, men då vet vi. Vi tar termostaten och byter den slangen. För man kan ju även ha läckage åt andra hållet, att den äter upp vattnet, och det behöver ju inte gå in vatten i oljan för det. Nej, men jag tänkte just på att slangarna spricker, så det tyder ju nästan på att det bygger tryck någonstans. Ja, och, men om vattnet inte cirkulerar, kan det bli så varmt att det bygger tryck på den anledningen, eller försvinner vattnet på den? Ja, det kan det göra. Då står det still och koka helt enkelt. Ja, för det var det jag funderade på, för jag tycker ju att det var så noggrann. Det var ju mycket vatten och ändå kunde jag inte åka särskilt långt när jag körde andra gången. Ja. Det var ju inte, det var inte många minuter alltså. Ja. Så det känns ju som det skulle vara stopp någonstans, eller att och kylet är nytt på den. Och, ja. Men vi gör som du säger, jag letar där på en slang och så tar vi bort termostaten och så ser vi. Yes, vi provar där först. Mm, jag tycker det. Jag är alltid lika nervös när vi så mäcker med Lars fina bilar. Ska du inte vara? Det är bara bilar. Ja. Det där funkar. Ja, det måste du göra. Ja. Och nu fick vi ljus och fint hemma. Ja. Det går ju aldrig att testa på det viset att termostaten sitter i. Nej, för då öppnar inte den. Nej, utan det ska ju vara uppfullt hela tiden. Ja. Och det är enkelt att kolla egentligen, och det går ganska så fort. Mm. Och man kan stryka av många grejer på listan innan man söker vidare. Du ser här, det är ju helt så brunt det. Det där är rost. Och det ska ju inte finnas i den där. Nej. Nej, det är en aluminiummotor. Ja. Det kan nog vara som du säger, att vattenpumpen, impellen på vattenpumpen måste ju vara metall. Ja, det borde den ju vara. Jag har aldrig sett någon vattenpump som inte har. Och en del nya bilar har plast. Ja, precis. Ja. Men det är ju helt, det är ju superbrunt. Ja. Ja. I vilket fall så blir det roligt att få reda på vad som är fel. Sånt här, just sådana här grejer tycker jag är väldigt kul. Ja, jag tycker det är kul när man får rätta till det, men jag tycker inte det är så kul när det händer ut med vägen. Nej. Det är därför man åker en Honda Civic och en Volvo hemma. Framförallt Volvo, va? Men är gången där. Vänta, jag får fokus. Den såg ju rätt så. Är det inte sånt vi brukar dra i vikingtvätt och så köra runt i? Jo. Vikingtvätt är jättebra att spola rent
Jag har tumvagnen här. Jag tänkte lite pela mekskydd. Ja, det behöver vi också, det är rätt. Jag hittade bara en som hängde på dörren där. Mm. Men det har jag ett gäng här man kan. Jag har... När jag var ute och åkte då så tänkte jag om jag får stopp ut med vägen. Ja. Alltså jag kom nog aldrig på att jag skulle använda dem då. Och av någon konstig anledning när jag åker hit så brukar jag faktiskt ha på mig jeans. Och det är en av anledningarna till att jag brukar gå i mjukisar. Ja, just det. Man slipper de här. Precis. Och de i bak som sitter bak förstör sätena. Och sen har man oftast ett skärp. Jajamän. Och så står man och hänger mot bilen. Så meka i mjukisbyxor. Mm. Bästa. Det är det bästa. Detta är min mjukisover. Ja. En skruvbäck. Ja, det är bra. Det är verkligen rost. Det är rost. Varför är det rost i? Kylet var ju nytt. Ja. Har den stått väldigt länge utan glykol, utan med bara vatten i? Nej, det har den inte. Den det har varit. Verkligen ett mysterium här. Men där inne satt en sån liten filion. Jag var ju uppe i Karlskoga med denna en månad tidigare. Och då gick den ju hur bra som helst. Ja, det är ju jättekonstigt. Ja. Oj. Ja. Det kan man undra var det kommer ifrån. Värmepaketet. Kanske har stått väldigt länge med vatten i. Men inte det koppar där också eller? Inte vet jag. Jag tror det. Så det ska ju inte... Men det är faktiskt, det är ju väldigt mycket här inne också. Mm. Så, och den här lilla kompisen ska ju tillbaka nu igen då. Ja, men jag ska hitta en slang då, för annars så kan vi ju inte... Jag bara fundera på om vi ska... Så vi inte sätter dit den, det är svårt att få på slangen om... Ja, den ligger där så länge. Ja. Man får nog gå och leta. Gömmorna. Ja, det är tur att Lars har sina gömmor här, så vi är strax tillbaka. Insuget också aluminium. Impellen på vattenpumpen, förmodligen metall. Sen vet jag inte hur kylaren är, eller värmepaketet. Jag har ingen metall i den här kylaren. Nej. Jag kände på kylet att vi har ingen aning, men det är ingen metall någonstans. Nej, så att det ska ju inte kunna vara rost egentligen. Nej. Liksom det är ju det är jättekonstigt. Ja, det är verkligen jättekonstigt. Så det enda jag kan tänka mig, det är ju frostpluggarna då, men då borde de ju ha vittrat sönder om man har sett att det läcker. Ja, och så mycket rost blir det ju. Nej. Kan det inte bli av. Nej, det kan inte bli. Det är riktigt. Men du hittade en slang? Ja, jag hittade ett helt insugningsrör. Här kan man ju jämföra. Ingen så rent och fint det är. Så att det är ju någonting som är konstigt. Men vi gör som du säger, och sen måste vi ju tvätta rent med vikingtvätt då, så vi måste ju bli av med det sen. Ja, absolut. Kanske det är så illa att den här slangen är för lång eller någonting, det vet vi ju inte helt säkert. Det behöver bara bli hyfsat. Ja. Oh. Så att den inte är helt väckad. Nej, precis. Ja, nu sitter den. Ja, du sitter på en hel slang. Så, nu har jag och Lars äntligen fått dit en ny slang och termostathuset och utan termostat. Och nu är det väldigt viktigt att vi verkligen lyckas toppfylla det här. Så att det är vatten ända upp till kanten. Mm. Det kommer vi kunna fylla på. Vi fyller på med lite vanligt vatten, va? Det gör väl ingenting nu? Nej, det är absolut inte. Och det är egentligen bara bra med, om den här inte läcker. Då kan den ju sitta kvar här, ja, med vattennivån här uppe. Då får man ju, ser vi att vi fyller på.
Är det någon löftning eller att vi behöver öppna någonstans? Nej, alltså det finns ju egentligen bara... Denna borde varit här någonstans. Ja, precis. Det finns ingen, utan det som jag brukar göra är att jag startar så har jag vatten här i, ja, och så klämmer jag på slangarna. Mm. Så brukar det gå rätt bra att fylla. Jag vet, det finns teststickor och all möjlig konstig utrustning man kan doppa i kylvattnet och se om det har kommit ut avgaser. Ja, ja. Men det här är jättesimpelt och det utesluter så mycket, för nu när vi bara har termostaten i det så är det bara cirkulera. Ja, precis. Det ska inte bli något tryck. Nej. Nej, det kommer vi märka direkt, ja, tror jag. Men det är ju det är så det blir rostfärgat nu. Ja. Ja, det känns ju nästan som att om impellen är metall och den är bortrostad så är felet där. Mm. Nu känns det nästan som att jag suger tillbaka när jag släpper, va? Ja. Men då får vi starta utsuget då så vi kan starta den, va? Den behöver vara igång en lite stund. Nej, egentligen så kan vi rycka. Det räcker med att den går på startmotorn egentligen. Ja, du märker det direkt? Ja. Okej. Okay. Men vi kan ändå starta ändå någon liten snabbis. Ja, vad gör vi? Jag plockar undan verktyg och grejer härifrån. Ja, så när Lars startar här nu så vill vi inte att det blir en fontän ut ur här. Jag tror vattnet är slut. Jag tror inte det läcker ut kompression i vattensystemet. Nej, det verkar inte så. Kan du kanske få gasa till igen lite? Ja. Det är med stor sannolikhet en topplockspackning eller någon kylkanal eller någonting åt det hållet, men vi har hela dagen på oss. Vi kan... Ja. Det är inte säkert att vi kan läsa av på stiften. Det är inte säkert att den förbränner vattnet. Nej. Men det är ändå ganska smidigt att kolla. Ja. Och så tar vi även isär vattenpumpen, tycker jag. Ja, jag tror också det. Titta på den. Men det bubblar här. Och det luktar avgaser i här. Det gör det? Ja, och det, vattnet ser oljigt ut. Jaha. Lite. Lukta i det. Ja. Det är väldigt, väldigt brunt i alla fall. Ja. Det måste ju komma från någonting. Men å andra sidan, alltså det konstant bubblar när vi gav det lite gas. Mm. Och det ska det inte göra.
det så bara cirkulerar vattnet. Och har man ett stort läckage i topplockspackning, och då det står en fontän bara. Mm. 50, 1,5 meter så här, om det läcker ut mycket. Men det kan vara att han något litet smyg, något litet läckage än så länge. Ja, ja. Men vi tittar på hur stiften ser ut. Här är packningen som gick sönder. Det var där det började. Detta är Skara. Ja. Det ser ju nästan ut som att det har blivit tryck och den också. Ja, precis. Visst är det det. Ja. Men vi fortsätter. Men då tappar vi ut kylet. Vi tar ut det nu igen. Det är, liksom, alltihopa. Det är lika bra. Går det att göra på undersidan på något smidigt sätt? Det ska nog finnas en plugg där, annars får vi ta slangen. Men jag tänkte vi får då ha ett kar och samla upp det i. Ja, du är med och siktar med baljan, men nu kommer ju det lite grann här då. Yes, yes. Var det för varmt? Nej, det var bara... Det var skönt. Det var skönt. Ja. Skönvarmt. Vad bra. Här ser vi ju vad det kan vara kanske. Det är ju fullt med... Men det måste vara rost. Ja, rost är det. Det är ju ingen snack om saken. Ta magneterna. Ja, var baljan ren innan? Ja, baljan vet jag inte, men denna var ju ren. Men det kanske är för litet för att... Då har lite i början. Ja. Så då. Rost är allt. Det är det. Oh. Ja, mycket. Och olja. Olja också. Men, ja, det kanske är lite från baljan i och för sig, för den är väl en sån vi har tappat upp allt möjligt i när vi har hållit på. Ja, det blir spännande att se vad det mynnar ut i. Kanske måste gå och leta efter en helt annan motor. Men där har du någon i bakfickan då? Just det. Jag har den på vinden här. Ja, det var det. Ja. Den renoverar vi väl den i så fall? Ja, ja, och det är ju roligare att ha originalmotorn givetvis. Det är inte riktigt 100 ut oljan heller, men det kan ju vara mycket kondens. Den här bilen körs ju inte så ofta. Och nej. Det är fullt normalt. Men här ser det ju rätt okej ut. Eller? Här ser det bra ut. Ja. Kondens uppe i ventilkåporna bara. Vi ser om det går att få den här utan att ta fläkten. Det gör det kanske inte. Nej, vi får nog. Måste ta fläkten. Eller där kanske man skulle ta den. Jag tänker efter. Ja, det var det jag tänkte. Ja, ja, för det hade nog fastän varit ännu lättare, för då kommer den tillbaka i sitt läge. Så du har säkert absolut rätt i detta. Det vet jag. Du har varit med så många gånger. Ja, hon börjar faktiskt bli väldigt så duktig på. Men jag gör ju allt dubbelt. Jag filmar det. Ja, och så klipper du. Ja, jag menar det. Det är inte konstigt. Gånger, det är mycket bra. Ja, ja. Tänk vad det fastnar fint. När jag blir stor ska jag jobba som mekaniker. Ja. Men det är nog många av dem som tittar som också har väldigt bra koll. Mm. Har du så bara se alla mejl jag får varje dag? Ja, jag kan tänka mig det. Ja, jag ska ta tillbaka. Jag är den nya ofrivilliga Bosse Bildoktorn. Just det. Känner du honom? Nej, jag har pratat med honom lite. Ja, han är trevlig. Ja. Det kommer fortfarande vatten. Ja, vad tycker ni?
Ja, jag vet inte. Jag har ju inte hållit på med att ta man pumpen hel eller delar man på den här framme? Ja, man tar här. Så ja. Vi får plocka rent, släppa på servopumpen här. Och sen så är det ju, så det ska nog ganska bra komma åt den. Men du tycker vi tar den nu? Det är nästa steg. Alltså, vi kan kolla stiften för skojs skull. Ja. Bara för skojs skull. Om vi ser att det är ett stift som ser väldigt rent ut så... Då vet vi att, att vi måste fortsätta ta isär. Ja. Ja. Det kan vara smidigare att bara titta innan vi river pumpen. Ja. Men pumpen är, å andra sidan är pumpen det enda stället jag kan tänka mig rosten kommer ifrån. Ja, det är samma med mig. Ja. Ska vi ta den då? För vi kör på pumpen. Ja. Vi kör på pumpen. Det är liksom där. Det känns som... Det måste räcka med att lossa detta fästet här, tänker jag då. Jajamän. Det är så man vill det ska vara. Som vi är den då? Ja. Är den 580 eller 960 kanske? Ja, vi har en 580 så vi ser. Det ser stort ut. Ja, det är 960 då. Ja, får nog ta en hylsa till och med. Mm. Men det har vi här. Har du vad som menar du? Här finns det sådana grejer vet du. Kan man fundera på. Ja. Pela grejer, det är grejer det. Den här är en riktigt lång bult, det är skönt att den släppte. Nu har vi släppt alla skruvar här och det är dags att vi ska dela på den och nu hoppas vi på fullständig katastrof. Ja, den var jättebra och den var helt kass. Ja. Ja, det är den inte. Nej. Den är jättefin. Nej. Jo. Och det är inte metall heller för den delen. Nej. Bakelit eller någon plast. Men ja, visst är det konstigt. Jag har ingen aning. Men jag tror faktiskt att den här är, det är inte den som jag trodde utan det här är nog bytt. Vi har nog gjort det. I samband med att vi skulle lyfta det saknades något märke du sa. Ja, British Leyland stod ju på den som vi sparade på från början. Men vi har säkert bytt för att vi skulle få det att funka och det gör det ju uppenbarligen. Det är ju inget fel här. Jag tror att vi har en gången topp. Mm. Kanske en spricka någonstans. Men det förklarar inte all den här rosten. Nej, det gör det inte. Så vi har nog två problem. Mm. Och jag har ju väldigt svårt att tro att det är någon metall i värmepaketet. Det kan det ju inte vara. Nej. Det måste ju vara aluminium eller mässing eller någonting. Jag har gått igenom hela kylet med magnet. Mm. Och... Men det ligger ju ett rör som är metall som förbinder härifrån vattenpumpen och så går bak till värmepaketet som sitter fast under insugningsröret. Kan det vara så att det är rostigt? Kanske till och med hål i det. Det här röret som sitter här. Tänk om det är så att det har vittrat sönder och att det ligger och droppar där. Då försvinner ju vattnet också. Ja. Det förklarar dock inte trycket som blir och... Nej, inte, nej, men jag tänkte att om det har varit det första fel. Ja. Jag vet inte, men där, det kan ju uppenbarligen rosta i alla fall. Ja. Det är röret. Men så mycket. Jag tror att det enda vi kan göra nu det är att ta oss djupare in i motorn. Ja, och det är precis vad vi får göra. Mm. Vi får plocka av förgasarna. Ja. Ja, vi tar insugningsröret här. Vi ska ställa den så att vi vet var vi har tändningen. Och så plockar vi rent. Går det att ta alla skruvar på insuget och lyfta insug med förgasarna? Nej, men så vi behöver inte plocka loss förgasarna. Så det funkar. Det kommer att gå bra. Då gör vi det. Ja, och då kommer vi förhoppningsvis att få svar. Men ja, så är det. Ja. Det är ganska tufft att man... En sån här modern bil faktiskt, att det ingår en vev. Så man kan ju veva igång den om batteriet är slut. Ja, där.
tillbaka lite till och med. Förstå. Det kan man inte göra, då får det bli ett varv till. Ja, men det är så stora. Ja, jag tror det. Det är så stora kuggar på, så det, den kommer att hitta rätt. Den kommer att hitta rätt sen. Häftigt. Ja, det är tufft. Så, den följer alltid med i verktygskittet. Vi kommer längre och längre ner i maskin här, Lars. Det gör vi. Det här ser ju, det ser ju rent ut här i alla fall. De brukar vara helt igenkoxade, de här motorerna, när man inte har bytt olja. Men det här ser ju schysst ut. Det är nog någon som har tvättat. Jag tror inte det är någonting som gasvajen. Ja, den har jag tagit. Där. Vad är det här, choken? Då är det choken i så fall som vi ska ta. Det får bli spett och kofot. Ja. Men är det limmat så? In i bänken då, för det är det limmet som håller det på plats i så fall. Rätt så tuff vinkel är det därför som det känns så tungt. Så, då har vi slangarna där bara. Den där. Där är det väldigt frostigt i jämförelse. Ja, det är kylkanalen där. Vi bara titta på det röret för skojs skull. Det ser jättefint ut. Ja, det gör det faktiskt. Det är det vi har kommit på hittills som är metall till kylsystemet. Mm. Och så är det ju den nippen där, är ju metall också, men att den skulle ha vi så mycket. Det är så himla tur man är som en ballerina i kroppen. Det är jag som spelar hon Elsa på Frost Disco on Ice. Stackars Lars Bale. Ja, det är synd. Det är tur att man har fler bilar så att jag inte behöver få ordning på den för att kunna komma hem. Det är spännande nu att se om jag hittar något fel. Jag trodde att det verkligen skulle vara vattenpumpen. Det är viktigt att inte få ner massa skor. Ja, det hade inte varit sådär. Mega optimalt. Det där är en krusbång eller vad är det? Ja, det har inte varit där i alla fall. Nej. En nöt. Ett frö. Ja, det är kanske en liten mus som har varit och byggt bo. Det kan det vara. Ser det rent och fint ut i alla fall. Ja, den ser fin ut. Ja, den är inte gammal. Ja, det ser ju faktiskt väldigt fint ut allting. Mm. Ja, men vi tar topparna. Ja, sen så bara efter vi har gjort allting så bara, jaha, det var bara det. Ja. Någon som har satt någonting på fel håll eller på fel. Ja, tror du att det är så enkelt? Nej, det är det inte. Ja, den här kan vi inte ha kvar. Nej, det är bra att ta den. Ja. Den satt inte mycket. Nej, en del släpper ju. Det är det jag är rädd för, att det är något som inte är efterdraget. Jag är tveksam till att topparna har varit av, jag tror inte det, men jag vet inte. Får läsa. De verkar sitta väldigt ojämnt. Mm, jag släppte toppen och den är lös.
Ja, jag tror jag är en kvar här. Så vi behöver inte använda spett den här gången. Det är faktiskt bra. Ja. Inte som på A-fården. Nej. Det var lite våldsamt. Ja. Ja, det har blivit några nu. Ja, nu är det dags. Topp nummer ett. Ja. Oj, det var lätt. Slags. Oj, vad det rinner. Ja, men det. Eller lite vatten. Åh, fy, vad luktar. Ja, det luktar inte gott. Men... Vi torkar rent här med lite papper innan vi, lyfter den. Innan vi fördarvar den. Ja. Jag har papper här faktiskt. Oj, vad mycket arg eller vad är det? Ja, jag tror det har gått vatten i. Kolla här. Ja. Det är tändstift. Ja, den har det gått vatten i, tror jag. Är det olja? Det här är ju, där är ju kylvatten som kommer. Mm. Det hade varit logiskt om det kryper in den vägen. Det är väl samma där bak då. Vi talar den här försiktigt då. Ja. Det är det här, det är som en film som ligger på. Mm. Kan den vara limmad med en form av packningslim? Som på det stiftet och det. Mm. Det ser ju ut som det har gått vatten i de två. Nummer två smakar då. Jajamän. Har du den? Ja. De här två cylindrarna ser ju väldigt... Jag tittar på stiften, de är väldigt annorlunda. Ja, du ser den och så har du en helt rent och helt rent. Ja. Och det är precis, har ju två helt rena där med. Mm. Här är precis kanten på vattenkanalen. Här är helt fullt med sot. Och topplockspackningen ska ju sluta. Stålringen på topplockspackningen slutar ju där vid. Så... Nog tusen har den tryckt ut kompressionen här. Alla dagar i veckan. För det sitter hårt. Och det sitter väldigt hårt. Ja, och det har läckt länge där. Ja. Jag har liksom tänkt att det går åt andra hållet, att vattnet går in. Men det kan ju vara kompressionen som går ut. Precis. Ja. Ja. Precis. Ja, nu har vi haft av bägge topplocken. Vi har torkat rent. Vi har kontrollmätt dem så gott vi kan. Mm. Och problemet är det ganska så uppenbart ändå. Om vi tittar på den här topplockspackningen till exempel. Den är ju helt uppärgad, uppäten här emot kylkanalen. Och vi har ju koks ända ut på kanten. Och nu har vi tagit bort en del med... Ja, vi tvättar ju med Svinto för att... Med Svinto för att mäta, men... Det var inte rätt att ta bort det för det var så mycket. Så att det var ju så... Och lägger vi på packningen precis där den ska ligga. Så här ute ska det definitivt inte vara något sot och koks. Ja, och där var det ju väldigt gott om. Det har ju legat här. Så det har ju gått ut kompression i kylkanalerna. Och sen tror jag att det kan ha gått in vatten denna vägen. För här är det ju brunt. Ja. Så att då har det gått in kylvatten där. Så där är felet. Och sen så misstänker jag även att det har någon gång, för den här motorn har inte varit renoverad. Nej, utan det var ju så här att när den köptes så bytte vi kammaxel på den. Men den gick väldigt bra efter kammaxelbytet och sen har vi inte renoverat motorn utan den har fått vara precis i det skicket. Ja. Och jag har bara en tanke att det är mycket gegg i här, mycket kler, jag tror det är sån här topplockspackning på... Ja, så man har haft det för att... Wonderweld, det finns ju något märke som heter något tyskt och det finns en massa sånt. Och det löser faktiskt problemet.
ja. Många gånger, ja, just det. Ett tag. Ja, precis. Så det är det jag har gjort och nu, ja. Nu, är det, ja, nu är det för sent. Så nu får vi göra rent allting. Mm. Måste vi spola kylkanalerna riktigt och bli av med det här då? Ja, och likadant i motorblocket då? Ja, men den här är bortargad. Mm. Likaså den. Ja, och sen finns det ju moderna kompositpackningar som är bättre. Ja. De är ju lite mer förlåtande om det inte skulle vara helt plant. Men... Mm, och det är precis likadant på den andra toppen här. Det är bortargat mot kylkanalerna. Mm. Ni ser det ser ut som en mus har varit och ätit på dem. Och ni ser ju allt koks och sot som är runt. Ja, det, jag tror till och med det var så att det hade ärgat aluminium. Ja. Så att... nej, men det blir jättebra att få till det. Så även om den inte har gått mer än strax över 9000 mil så har den varit med om en hel del. Mm-hmm. Ja. Men det var kul att vara och skruva i alla fall. Ja, absolut. Och jag är väldigt tacksam för hjälpen. Det var ju perfekt. Nu är jag ett steg närmare en fungerande bil. Mm. Det är roligt. Så att, jag tar väl tag i det här så får vi se hur långt jag har kommit när det kommer nästa gång. Ja, jajamän. Men jag kommer jättegärna tillbaka och hjälper till att sätta ihop det. Ja, vad kul. Det är ju fantastiskt bra. Ja. Det är skönt med lite hjälp. Och det var egentligen allt vi hade att bjuda på för idag. Ja, absolut. Ja. Kul att ni har kollat. Verkligen kul att ni har kollat. Tack så mycket så syns vi i nästa avsnitt igen. Tack, tack. Hej då.